1150. Sjux min är lika med 3x plus 36. Är lika med ska det vara där. Det är nästan minus. 3x adderar med 36. Så har vi 2x i båda. Ja, vi har x till vänsterled och x till högerled. Om ni ser sådana, så se till att ni flyttar den som är minst. Den här är minst 3x just nu. Så vi har positiv 3x, så motsatsen till det är negativ 3x. Så negativ 3x där. Efter rätt, så förenklar ni. Den här blir 0, är lika med 36. Och dividerar vi med 4, dividerar vi med 4, för att bli av med 4 där, så har vi ett x nu då. Och vad blir det nu då? 12, nej. 9 ska det vara. B. Nu är vi B. 7 minus 75 är lika med 6x. Som ni ser, vi har igen x i vänsterled och högerled. Och då, vi ska flytta den minst. Just nu är det här som är minst. Så vi har positiv x, negativ x, motsatsen, negativ x. Här har vi 5x på ena sida, eller högerled. Och vi har negativ 75x på vänsterled. Vill bli av med, vi blir av med, förlåt, jag fortsätter med svarta. Vi har med 5, så dividerar vi med 5, dividerar med 5. Så har vi x är lika med negativ 15. C, vi har 2x dividerat med 4 minus 6 är lika med 2,5. Ser ni att vi har multiplikation, vi har division och vi har subtraktion. Men när vi läser ekvation, vi måste börja med addition och subtraktion. Och i det här fallet, vi har negativ 6, så motsatsen till det, positiv 6, positiv 6. Så har vi 8,5. Aha, som sagt, vi ska inte göra samma misstag. Så har vi 8, 5 där. Den här blir 0. Här har vi 2x dividerat med 4. Många kanske säger att det är lika bra att göra den till 0,5, därför att 2 fjärdedelar är 0,5. Men jag skulle inte vilja göra det, därför att vi fortsätter den som vi har börjat med. Så vi har division, motsatsen är multiplikation, så har vi 4 där. Multiplicerar med 4 där också. Och då har vi 2x är lika med 2x är lika med 34. Nej, 16, 17, 17, 34. Och sen dividerar med 2. Dividerar med 2 så har vi x är lika med 17. D. 17 minus 3x är lika med 5. Jag kan flytta lite där så att det blir inte. Så. Då har vi positiv 17 och positiv 5 på högerled. Och då börjar med den. Negativ 17 är motsatsen. Negativ 17 är motsatsen. Så har vi 0 där. Har vi negativ 3x där som är kvar. Så har vi negativ 12 där som är kvar. Och sen ni har negativ. Målet är bara positiv 1x, så jag måste se till att jag får positiv. Så dividerar jag det med negativ också, negativ 3. Så har vi 4. Kom ihåg att målet hela tiden är positiv 1x, inget negativ.